Tjena Frank. Tjena brorsan, det var länge sedan. Tiden går fort när man är lycklig. Ja, du kom ju aldrig hälsade på när jag satt inne i där på anstalt. Nej, jävligt ball. Sluten av den, lite svårt. Jag kunde skicka ett brev i alla fall. Nej. Ja. De har sålt farsans lägenhet. Så vet du det. Jaha. Det var inte så jävla bra. Där hade jag ju tänkt bo. Kom igen för fan. Du har verkligen förväntat att jag skulle betala alla dina skulder. När du ligger på semester i 8 år. Fan, skärp dig. I och för sig kanske inte. Fixar inte sus någonting till det? Jag trodde jag hade det fixat, så jag bad ju dem att dra åt helvete. Men kan jag inte bo hos dig istället då? Nej. Vadå, hos mig? Nej. Nej, du kan inte bo hos mig. Det går inte, okej? Okay? Jag har ingen egen lägenhet. Just nu är det rätt rörigt. Men det kanske fixar sig, inte fan vet jag. Jag känner en kille som behöver en inneboende. Inneboende. Har han katter och sånt? Har han hundar? Ja, han har katt men den är död. Och jag är allergisk, det vet jag. Jag får inte luft. Ska du bo på en parkbänk istället då? Det är bra. Så det låter bra, död katt. Han heter Osten. Okej. Okay. Osten. Vad är för jävla namn? Han heter Hans, men han kallas för Osten. Hans Osten? Nej, inte Hans Osten. Han kallas Osten, men han heter Hans. Fattar du? Osten låter som en sån hittepå namn man ger till någon. Inte fan vet jag, han gillar väl chips eller någonting. Gillar han chips? Ja, men det låter ju rätt så harmlöst. Men håll nu käften. Han heter Hans, men han kallas för Osten. Bryr man inte vad han heter. Men då är det skit och vilket nu. Det är jävligt viktigt ju. Okej. Okay. Var bor han någonstans? Han bor i Malmö, ja. Var i Malmö? Han bor på Seved, okej? Okay? Nej, inte Seved. Jo, på Seved. Nej, kom igen. Kom nu. Nej, jag pallar inte Seved. Kom igen, inte Seved. Sätt dig nu i bilen och håll käften. Jag har fått sådana nya mediciner här nu, det känns... Det känns jävligt bra, skulle du veta. Man blir lite trött som man då. Piller som gör dig lugnar. Segar. Måste vara jävligt bra piller. Jag skulle behöva ta en tablett här nu. Jag behöver någon öl att följa ner med. Kan vi stanna här? På helvete, hör du inte dig själv? Kör hit, kör dit. Det måste vara jävligt bekvämt, eller hur? Först allt apoteket, alltså den här jävla halalbutiken. Nej, lillebror, alltid en jävla taxi. Låter lite jobbigt. De här nya pillerna är ju mycket godare än de andra. Det behövs ju knappt någon öl till de här. Det är ju skitbra. Det är det här jag ska bo. Vem fan är du? Martin sa att jag skulle bo här. Va? Han har inte sagt någonting till mig. Ring honom va? Ta och ring honom.
Ja. Hallå? Ja, vad fan är det? Är någon jävel som är? Ja, men det är ju min bror. Han skulle bosta några dagar. Nej. Vadå nej? Jag har redan min bror Håkan här. Han har blivit utslängd av sin kärring. Det räcker. Ja, fan. Men du, min bror är inte direkt någon inneboende, utan det är mer som... Säg det mer som en slav. Du, han kommer göra allt du ber honom om. Nej, jag vill inte. Vadå nej? Jag vill inte. Du, din lille... vi bestämde det här i lördags. Är du en sån liten jävla bög som inte håller vad du lovar? Ja, det är okej. Du kan bo där som en jävla hund. Det här är mitt hem. Och jag har några regler. På toaletten pissar du på kanten, inte i vattnet. Du ska städa, handla och laga mat. En jävla slav. Vad fan är det för fjolöl du dricker? Ja, vadå? Du dricker lite grog. Jag gillar grog. Vem gillar inte grog liksom? Ja, grog blandar bäst i Malmö. Bubblarna grog bäst i Malmö. Jag talar som det. Så det är du det, ja. Jag kan inte dricka grog längre. Vadå, kan inte dricka grog? Du är en fjolla. Är du en fjolla? Nej, men jag blir våldsam. Slår folk i huvudet. Ibland till och med en hammare. Det är väl kuken med allt klyddar. Du kanske skulle fundera på att ta lite Viagra. Ja, nu har det varit för att du hållit flammen istället. Jävla kråka för fan. Va? Nej, du vet vad jag menar. Ja. Ja, och Håkans bror Ostajävlen, han har fan glömt att Frank ska bo där hemma. Jävla dum i huvudet vad man var. Jag snackar med han i lördags för fan. Och så hämtar jag min jävla bror. Han kommer, han är 10 gånger värre än vad han var innan. Han är helt sinnessjuk i människa. Ja, det är helt slut. Mm. Ja. Jag pallar inte. Nej. Men du, jag tyckte du var så jävla kågig när vi snackade om det. Det fixar jag. Men det var väl spriten som talar, eller? Nej. Va? Nej, jag bara tänker så. Har du fått... Ja, har du börjat få kalla fötter eller? Nej, det sa jag väl för fan. Nej, men det låter så. Hörde du att jag sa det? För jag hörde inte det. Nej, det gjorde inte. Ja, men det lät så. Ja. Undanflyter. Han, kolla här. Ja. Han kommer dö. Svinet ska väck. Det hoppas jag verkligen. För du vet, det här är viktiga grejer. Jag förstår att det är pengarna som lockar för dig, va? Men för mig är det helt andra grejer. Ja, pengarna också naturligtvis. Du behöver vara orolig. Pengarna är där, eller hur är de det? Jag har sett det med egna ögon. 100%? Ja, 100. För du behöver inte oroa dig, för jag har en plan. Mm. För jag händer upp en gråk till mig. Ja men det är stressa för fan. Ja men mitt bord för jävel är jag blir tossig på dig. Får två snabba och en bakgrund om inte du. Ja. Sen går du och hämtar och torkar upp vad du vet. Jo, är det någonting annat jag ska göra? Ja, nej, nej. Bara du ser till så han försvinner från denna planeten. Va? Gubba jävel, jag är så trött. Ska du ha? Ja, lite bara vill jag ha. Så jag inte får det här, va? Tack. Ja, för fan, jag måste sluta innan jag har hjälp. Ta det nu, Lu. Kolla här. Vet du vem du snackar med? Jo, kolla nu. Nu drar han på hela farmen. Du vet hur du ska ta mig. Ja. Men mig lurar han inte. Tjuren från Kirseberg! Ja.
Och jag är Miss Rosengård. Vi kirrar detta. Det gör vi. Det vet du att vi gör. Yes, skål. Och en liten grogg och en liten dans och allting kommer att bli jättebra. Nej, nej, nej. Inget mer jävla sexande nu. Sätt du drick upp groggen och stick, för fan. Jaha. Ja. Mm. Alltså, jaha, ja. Du har inte klarat den ändå. Ja, för nästa gång du kommer och vågar med dig. Åh, oh, jag orkar inte. Orkar? Hur fan tror du jag orkar? Du har jag kommit. Orkar inte lyssna. Nej. Jag har för fan mina laster också och mina drifter. Ja, vad fan är det nu? Slaven bara sitter och lurar på en stol och jag är inte ett jävla piss. Du fattar väl att du får säga till honom vad han ska göra? Det är så det funkar, det är din slav, det fattar du väl? Okej. Okay. Är det någonting mer? Ska jag lära dig gå på dass eller? Du, nu är det så. Njut så länge det varar. Sluta ringa mig. Jag pallar inte. Hej. Du ska gå och panta dem. Alla makaroner och korv. Glöm inte kvittot, din jävla slav. Men ta det lugnt, jag ska göra det. Häll upp kocken med dig, slav. Ketchup. Lite salt. Kom ihåg det. Annars var stryk. Kocken är för varm. Du får sätta in den i kylen, din jävla slav. Ja, nu kan du äta din hund. Glöm inte att diska sen. Det här börjar bli jävligt drygt. Vad är det nu? Ja, nyckeln. När fan ska jag få en nyckel? Det är för dyrt. För dyrt? Ja. 70 spänn. Ja, om man inte... Skärp dig. Inkomst och jobb sus. Jävla pelionsar. Nu rycker vi tag i detta. Fan. Det börjar bli stödigt, tråkigt. Fan, det är min lägenhet.
skiter vi då. Ge mig en nyckel för jag. Det är för en halv sovande där sitter. Det är min nya slav. Din nya slav. Kan man fortfarande köpa sådana? Ja. Ja då. Du har inte råd med en nyckel. Men slav va? Ja så, då får vi testa dig. Kan du få hänga åt mig? Jag kan en lufa. Hallå. Jo, sitter bekvämt. Var på dig nu. Allvarligt talat, just. Vad fan har Samuel hem sånt skit för? Nej, ja, du vet ju inte alls vad han har för baktanke. Nej, men ja, var... Har du räknat dina skivor för ja. Att komma hit? Ja. Ja, det kan du börja med att göra igen. Nej, jag har koll. Det är exakt så många. Hur många är det? Så många. Jag måste pissa. Pissa? Du sitter ner och sitter i sunk. Du får pissa på dig. Pissa i mössan. Han kan fan inte pissa här inomhus. Han får fan gå ut på gården och pissa. Vad ska du? Jag sa på gården. Du får inte pissa på mitt dass. Tror du han klarar sig själv på toaletten så att han inte pissar ner allting där inne? Nej, det var därför jag sa att han skulle gå ut på gården och pissa. Ja, okej. Okay. Då klarar han väl det. Men det är ju, jag kan inte tänka på det. Hur gör man Marzi? Hur gör man Marzi? Ja, men det vet du. Vi ligger ju för fan i skilsmässa. Det är därför jag ska bo här. Det har vi ju diskuterat. Nej. Jag tycker inte det är roligt. Det är absolut ingenting att skratta åt. Nej, vi får diskutera det senare. Jo, det är ju lätt att säga en annan dag. Det gör du alltid med allt du ska diskutera. Det är du som har lärt mig att supa bort mitt liv. Hallå, hjälper. Hallå. Snart, sluta. Vad händer? Va? Fan vet jag, vad händer? Vet du inte, du gapar och skriker och snackar och röven och bla bla bla. Men vad händer? Håkan har precis varit här med pappret. Och han tvingar mig till att skriva på skilsmässopappret. Men du skrev väl för fan? Vad fan skulle jag göra? Han hade slatt det. Han har ju varit på prylat mig för. Du, nu är det så att han är på väg ner till postlådan. Så du kanske ska ta han innan han hinner lägga på brevet. För sen har kärringarna det på Skatteverket imorgon. Ja. Ja, och då är det kört. Men vi kan... Jag kommer för fan. Jag vill inte åka in. Vad ska jag ta han med brevlådan? Det är väl fan inte... Jag hade en plan. Jag hade en plan. Frank bor hos Osten. Frank går på lugnande tabletter. Ja. Men de finns inte, för det är bara lite tic-tac. Men han är ju för trög författare. Ja, ja. Och det är bara en tidsfråga så som Osten kör med han. Då... Innan hammaren sitter mitt i huvudet på Håkan. Ja. Men du kan, om han nu är så jävla förvirrad. Tycker du det är en bra plan? Nu fantar mig du oss skada. Jag tycker det är en jättebra plan, därför vi behöver en syndabock. Jag vill inte åka in. Nej, det vill jag ju inte. Nej, men du har lovat och lovat och lovat. Åh, ett jävla duktig, du fixar det när brorsan kommer ut. Hur länge har han varit ute nu? Ja, knappt en vecka för fan. En vecka? Och det har inte hänt någonting. Det är väl länge. Vad fan gör du? Men jag ska blanda en grogg. Du, ta hela flaskan var du ser till försvinner ut härifrån. Jag vill inte ha det här mer. När du har gjort vad du ska, om du gör det, jag skiter i vem som gör det som jag sa till dig. Gå, sa jag. Ja, det är en behövande. Nej, nej. Plocka upp den för jävel. Plocka upp den, sa jag. Jävla karvar alltså. Säg att du kom härifrån. Jag funkar ju inte. I jävla bilarna. Ja, det är en bra hammare från slatten i huvudet bara. Hammare slatten i huvudet bara. Det funkar ju inte vad jävla bilderna. Fan är min hammare. Det var en jävla hammare att slå i huvudet bara. Ja. Nej, det tror jag inte på. Jo, det är sant. Varför skulle du... Det finns sådana, visst. Nej, jag tror inte. Jo, jag ska bevisa nej. Det. Nej. Där är han, min slav. Hej. Man ska inte prata med honom. Hej. Du ska inte säga hej. Du ska ge han order. Kan han blanda grogg? Nej, det är jag som är groggmästaren.
Hämta kolan och spriten, slav. Slav, jag befaller att hämta spriten och läsken. Sätt fart. Ja, vad fan, sluta, det där är ju bara en fullig gubbe. Är det din fassa, eller? Nej, det är min jävla slav som inte lyder. Jag befaller dig att du ska hämta spriten och läsken. Slav. Men vad fan, han är skitäcklig. Ska han vara här när vi dricker? Gå hem! Det här är ju mitt hem nu. Gå. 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 Kan han ligga där och pissa ner sig? Gå. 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 Jag slutar slå nu och se ifall han är död. Gå. Gå. Go. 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 Hallå? Hej. Var är du på väg? Nej, jag ska du är precis kommit. Jag ska gå. De är helt sjuka i huvudet där inne. Ja, men skit i dem. För fan, nu är jag ju här. De är sinnessjuka. Ja, men det spelar ingen roll. Nej, alltså du behöver testa groggarna. Ja, jag tänkte också att det skulle vara värt. Ja, men har du inte hunnit testa dem så bör du ju testa dem. Det är fan. Men skit i han, jag kan blanda det till dig. Nej, men jag fixar det till dig. Det är inga fan. Du kan ju ta mitt nummer så kan du ringa sen. Hejdå. Jag kan ju ta ditt. Vad fan gör du här? Jag har kollat till min bror, se så han sköter sig. Han mår bra. Mår bra? Det ser ju inte så jävla bra ut. Ja, men för mycket grogg. För mycket grogg. Det kan man ju kanske förstå. Men du, jag träffade en tjej här som precis drog. Du står ju här och viftar med en jävla klubba som en jävla mongo för fan. Du, läng av för fan och slå mig. Hör du? Vad är det? Har du gått? Nej. Kan du dra eller någonting för jag behöver snacka med min bror? Jag blir av men jag sätter mig i soffan. Jag sätter dig i soffan då för fan. Du. Kom igen nu, jag behöver snacka med dig. Du, jag är här för att snacka med dig. Hör du? Kan du komma? Jag behöver asa din late röv. Hela jävla vägen ut. Vad fan håller du på med? Kan du skämma ut mig för rösten? Jag är trött. Jag orkar inte mer. Jag märker det. Jag har inte samma energi som jag hade för. Han driver mig för hårt. Då finns det ingen kraft kvar att gå till arbetsförmedlingen eller kris eller... Jag måste säga till honom. Han lyssnar inte på vad jag säger. Jag tror inte ens han hör att min röst finns. Så som jag ser det så har Osten gjort dig en jävla tjänst att låta dig bo här. Tar du dina jävla piller ska du säga att det fixar sig. Det är precis som pillerna inte funkar längre. Jaså? Det stoppar hur många som helst i huvudet, men hatet kommer ändå tillbaka starkare än någonsin. Jag är rädd att det kommer göra något jävligt dumt snart. Jävligt dumt. Något jävligt. Jävligt dumt. Berätta för din bror. Något dumt som att döda någon. Kanske så dumt som att döda någon. Jag vet inte om det känns som att någonting är på gång. Det var bra. Jag menar, du kan ju alltid ringa din doktor imorgon. Börja skriva ut en högre dos till dig. Vad jag gjorde, det var att jag tog med en hammare hit. La på Ustens soffbord.
enda du behöver göra det är att tänka att jag ska inte ta den hammaren och slå i huvudet på någon. Typ som Ostens bror. Varför skulle jag slå den i huvudet på Håka? Du har själv träffat han, eller hur? Ett riktigt svin. Fan, han är jävla avsäran. Det är ändå 8 år sedan sist. Jag har ju gått på behandling. Jag tror jag är botad. Jag känner mig frisk nu. Precis. Ser du? Nu är ingenting att oroa dig för. Tycker jag vi ringer hit Håkan på spritfest. Åh! Osten, spritfest nu för fan! Ring hit din bror! Är ni fortfarande kvar? Har ni inte gått än? Ring hit Håkan för djävulen! Jag vill inte. Vadå vill inte? Jag pallar inte. Orkar inte? Du har för fan, jag har fixat dig en slav ju! Vilken slav? Han ligger ju där! Ja, jag hoppas han har varit mer aktiv än vad han är nu. Han bränner makaronerna eller lite ketchup. Ja, men kom igen, han hjälper till i alla fall. Lite har han ju fixat, vad fan. Just nu dammar han ju golvet. Han går och köper kvackar och sen ställer han inte ens in den i kylen så den blir kall och god. Kolla, han gör ju makaroner i alla fall. Lite cola, men fan märker du om du är full som ett svin? Varm eller kall, det är ju gott ändå. Ibland tar han senap istället för ketchup. Kom igen nu blir det spritfest för fan. Du har de bästa jävla groggarna i hela Malmö. Du har de bästa groggarna. Kom igen, lite sugen är du. Jag är ett bra team. Vi är ett jävligt bra team. Jag håller upp dem och du dricker. Så in i helvete. Och jag är så jävla törstig, kom igen nu. Ja, okej då. Ja, jag menar det, ja vad fan. Kom igen slav, nu ska vi supa. Det är fest. Du, Husten, du har investerat mycket kocka. Ja, det ska jag se. Eller freeway-cola. Ja, det ska jag se. Nu blandar jag med att dricka. Det är väl som en nycklar när du inte drömmer något annat. Ja, precis. Fattig jön. Är du bara färgad? Riktiga grova. Jag tror hon kring. Det är din. Drick nu för fan. Vad är snapsnapsarna? Ja, men den fick vi inte använda ju. Vad ska du med snapspisset till? Han vill ha en liten en. Vem? Håkan, min bror. Min bror, skryt inte om dig. Det är absolut ingenting jag stolt över. Är inte du heller? Nej. Nej, det är konstigt. Skål då. Vi kanske ska vänta på den långsamma. Ja, han har inte bråttom att bli full. Har du en haklapp, han kan ju dricka direkt från den. Han kan inte lina ögonen med sig. Oh. Ja, fy fan, vad är detta för sunk? Men drick upp för jävelen. Du ska dricka upp hela nu direkt. Ja, här var tjejerna, eller det är bara grova chips här ska vara. Vad är det med? Gillar ni inte chipsen? Så kan ni dra till den. Alltså nu, är din bror utvecklingsstörd för mig? Fan är mig handikappad. Det är jobbigt. Men drick istället. Drick ordentligt. Det var gott va? Ostens specialer. Ni är fan störda. Vad fan är ni tysta för? Men du snackar ju hela jävla tiden. Ingen annan som får luft här ju. Nu öppnar balkongdörren då. Så ska jag ta hammaren. Ska låta hammaren vara. Jag är frisk nu. Frisk människa tar inte hammaren. På tal om det, ska inte dröja. Men har inte jag sett dig i springande trappan eller vad fan? Du tror du känner någon som mig? Ja, jag frågar dig. Konstigt varför. Jag har sett mig när jag knullar din fru.
Och det brukar jag göra. Gör du? Ja, det gör jag. Ja, det är ett tag sedan jag själv gjorde. Det förstår jag. Ja, det kan vara därför hon behövde mig. En sån fitta som där, ja. Jo, det är klart hon behöver dig. Du borde lukta och söt som en. Skägg är du. Som en fitta? Ja. Mm. Du tycker det är? Ja. Mm. Kanske lite. Känner du igen din frus fitta? Va? Vad gör du här? Jag kom hit för jag skulle kolla så att allting går rent till. Sluta dig. Vad fan är det? Älgar hon iväg? Vad fan är detta? Fyra gubbar som sitter och super. Alltså det var det sorgligaste jag har sett. Skäms ni inte? Va? Är ni bögar eller? För i helvete, Osten. Har du bjudit hit med en gammal nej? Är du dum i huvudet? Hon kom hit för mina grågar. Grågar? För helvete, jag får gåshud. Sluta och bråka, vi ska ha trevligt. Trevligt, du fan helt CP. CP? Ni får fan CP hela högen. Jag flyttar ju för helvete hit för att slippa hon. Jag har säkert sagt till dig att jag är stenrik och... Ja, faktiskt. Så det är det du går och säger till folk. Det stämmer ju inte riktigt överens med verkligheten. För så jävla rik är jag inte, inte bättre heller. Men hon har ju försummat en jävla massa pengar och supit. Sluta tjafsa Martin, gör vad du ska. Vänta nu lite. Nu ska vi fan reda ut det här. Hon säger att du är stenrik. Och att hon har sparkat ut dig. För helvete, tror jag att du tar oss med CP-bror. Det är min lägenhet, sluta bråka för helvete. Har du snackat skit hela tiden? Bara ljugit. Ja men vadå? Vadå? Ja, vadå? Kan du för fan sluta till helvete? Vad är det inte jag känner till? Vänta nu, vad fan är hammaren? Vilken hammare? Ja, men det låg en hammare här innan. Här. Nej, Frank, på helvete! Jo, kom igen, slå ihjäl han!